morgon allesammans och varmt välkomna ska ni vara ombord på detta tåg som heter 20529 och som ska ta oss ner till Malmö idag. Vi går ju en liten annorlunda väg, det är banarbete och vi går alltså via Hallsberg, Falköping, Jönköping, Nässjö, Alvesta, Hässleholm, Lund och Malmö. Vår beräknade ankomsttid till Malmö är 15.08. Vi har en bistro och den är belägen i vagn nummer 4. Och min kollega kommer att låta er veta när den öppnar. Sitter ni i rätt vagn och på rätt plats så behöver ni inte visa era biljetter idag då vi har all information vi behöver angående din resa och eventuella anslutningar. Är det så att du har satt dig någon annanstans så får du vara beredd att visa din biljett på färden. Har du några frågor och funderingar så är du beredd att ställa dem till oss personalen. Det är många som reser med oss idag och då blir det mycket bagage. Så vi ska hjälpas åt att hålla alla utgångar och mittgångar fria från bagage. Då dessa är våra utrymningsvägar. Med detta sagt så önskar vi er alla en behaglig resa med oss söderöver. Welcome aboard to this SC service 2529 bound for Malmö. Vmax stops in Hallsberg, Falköping, Jönköping, Nässjö, Alvesta, Hässleholm, Lund, and finally Malmö. Our estimated arrival time to Malmö is 3:08. We have a bistro in car number 4 and my colleague is going to let you know when it's open for service. If you're in the right car and the right seat, you don't have to show your ticket today. We have all the information we need regarding your journey. If you have any questions in English, don't hesitate to call them. They're always screwing our bistro in contact. Please observe that all the aisles and exits must be free from luggage during the whole journey. And we wish you all a pleasant journey.
då önskar vi alla nya resande härifrån Hallsberg varmt välkomna att gå på detta tåget som heter 20529 och som ska ta oss till Malmö. Vi har en bistro, den finns i vagnen med 4 om ni är sugen på att äta eller dricka. Har ni några frågor och funderingar så var inte rädd att ställa något till oss i personalen. Och det finns alltid personal i vagn 4 i våran bistro. Vi önskar er alla en trevlig resa med oss i Malmö.
personalbyte här i Falköping. Så vi som har jobbat från Stockholm idag till Falköping, vi tackar för oss och önskar er alla en fortsatt trevlig resa söderöver. In a few minutes we arrive to Falköping. We arrive at the track number 2 and you find the platform on your left hand side in the direction for travel. Connecting train to Herrljunga Vårgårda departs at 11:53, track 1B.
från våran bistro. Tyvärr så har jag fått ut kassaproblem här och kan inte hålla försäljning, så försäljningen är för närvarande stängd.
något sånt då har jag varit i kontakt med min support och fått igång kassan. Så nu är det åter upprutt för försäljning i Vistron i vagn nummer 4. För dröjsmålet, det var ett tekniska problem som vi inte kunde klara av själva utan att hjälp av vår support. Men nu är det återöppet, välkomna.
nästa uppehåll Nässjö. Nässjö nästa. Och här blir det avstigning på tågets vänstra sida. Departs 117 from track 8.